Mediebyrån Podcast Hej, det är jag, Victor, och idag kommer vi recensera ett äh, ganska gammalt spel som heter Heroes of Might and Magic 3. Complete Edition uh, Heroes of Might and Magic 3 är ett spel som är, äh, ja, fantasi. Och lite medeltid. I spelet så är det att du har olika baser eller ja, städer eller ett slott fast eh, ja. Och i spelet så är det att du kan ha olika baser och sånt där. Vi har en bas, eh, som är här nekromansbas. En bas när det är eh, med medeltiden. En annan bas när det är med natur. En annan bas när det är med eh, Barbarer och helvetet också! I spelet så spelar man som en general fast det kallas hjälte i spelet. Spelet är väldigt roligt och i spelet så är det att du general, du har en armé av monster eller, eller krigare. Och din general kan kasta magi på sina fiender eller kasta magi utanför hjälper i mappen. I spelet så är det att det finns olika mappstorlekar, vi har små, äh, litet, äh, medel, stort och gigantiska mappar. I spelet så är det att du ska också hitta artefakter, eller du behöver inte hitta artefakterna men de hjälper dig jättemycket i spelet. För att äh, många av artefakterna är väldigt bra. Många säger att spelet är obalanserat, fast nej, spelet är inte så obalanserat, det lovar jag. Det finns absolut ingen artefakt som gör så att spelet är jätteobalanserat, det kan jag lova. Storyn. Storyn i spelet är ganska komplicerat, jag har inte kört de andra spelen så för mig blir det väldigt komplicerat, men jag kommer försöka berätta storyn så gott jag kan. I spel är det ett land som har varit anfallen och du spelar som en, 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 en drottning och eh, din pappa har dött. Och eh, i spel så är det att hon är också gift med eh, den eh, snälla huvudkaraktären från det andra spelet. Och i spel så finns det tre olika stories som du har köpt i complete Edition. Första storyn, då är det att det är en ond nekloman som vi tar över världen och han behöver, ja, alltså två för att kunna göra det. Och så är det att han lurar två av de här huvudkaraktärerna att eh, hämta artefekterna och sen har vi två andra som eh, är okej, okay, viktiga för storyn. Jag har inte kört eh, den här storyn. Men eh, en av karaktärerna vill bli barbar fast han är en magiker så han går ju igenom ett eh, barbartest. Och sen har vi en annan sån är typ en ja, känd general. Angra storyn är den äh, storyn närmast mer som äh, den här grottningen men då spelar vi såna äh, angla länder och sånt där. Och den tredje och sista storyn som heter Armageddon's Blade, då är det att du ska ja, äh, rädda världen från en ond demon som vill äh, använda det här svärdet för att äh, elda upp hela världen. Och så finns det andra Stories, en där det spelas som en eh, tjej som vill ta över världen och hon dricker ett magiskt elixir för att eh, förvandla sig till en drake. En annan karaktär är en drakslaktare. Och eh, sen så har jag inte spelat så mycket. Och, eh, men jag kan rekommendera spelet för att det är väldigt roligt. Och så är det också ganska svårt om man kör svårt. Och det finns också, ja, se. det finns också sju av de här spelen. De jag rekommenderar att spela det är trean, tvåan och femman. Det rekommenderar jag att spela. Jag ger personligen spelet nio av tio för att det är väldigt roligt. Men något som jag tyckte det var inte var så bra med spelet, det är när man kör randomizade mappar. För ibland så är det att din karaktär är fast i ett ställe där du inte kan göra någonting Du är helt fast du kan bara sitta där och vänta tills någon av dina motståndare har någonting som gör så att du kan gå där och ta över din bas Och det är det i spelet Fast det är fortfarande väldigt roligt, vi har också färdiggjorda mappar i spelet Som man kan köra Och så kan man också köra online på det och spelet är väldigt roligt och Det var det. Tack så mycket.